1931 och ett litet torp i Bohuslän. Livet var en kamp i fattigdom. Du drömt om en prins som aldrig kom. En dag såg jag en annonser. Någon trängte servitör. Jämta drog med hopp och lyckesmid och reste emot Lysekil. Amanda ifrån Trettelanda var populär. Hon blev restaurangens magnet. Amanda ifrån Trettelanda var populär. För fattig man och societet. Hon kom i kjolen sen, så söt och fin med öl och vin. Men Amanda ifrån Trettelanda sa inte rör, jag är bara servitör. Det lignar nästan lite på sorg då vi fick ny jobb i Göteborg. Du var Gutaström i Lysekil. Du var tuff och hade smak och stil. Men hur drogas det med bussen mot en jobb på fint hotell? Jänta drog med hopp och lyckesmil till Göteborg från Lysekil. Amanda ifrån Trettelanda var populär. Hon blev restaurangens magnet. Amanda ifrån Trettelanda var populär. För fattig man och societet. Hon kom i kjolen sin och söt och fin med öl och vin. Men Amanda ifrån Trettelanda sa inte rör, jag är bara servitör. Så en dag kom det en kar i bil. Amanda känt en gott från Lysekil. Och någon år så hade han gjort sig gott. Hemma hade han byggt sig drömmeslott. Han sa, dig kan man aldrig glömma kära. Vill du bli min fru? Jänta drog med hopp och lyckesmil och gifta sig i Lysekil. Amanda ifrån Trettelanda var populär. Hon blev restaurangens magnet. Amanda ifrån Trettelanda var populär. För fattig man och societet. Hon kom i kjolen sin, så söt och fin med öl och vin. Men Amanda ifrån Trettelanda sa inte rör, jag är bara servitör.